Yellow diamonds in the lights. Now we're standing side by side. As your shadow crosses mine, what it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found a love in a hopeless place. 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 Cariato med We Found Love. Varsågod, Alex. Cariato! La Cariato. Jag träffar La Camilla, lite inspirerad. Du vet att Bianca här och La Camilla, vi fyller rummet med kändisar. Vet du vad? Du har valt en så bra låt. We Found Love är alltså en låt som är episk, drömsk och alldeles, alldeles underbar. Och fick jag välja några ord och förklara för någon hur du är, Cariato, så är det väl episk, drömsk och alldeles, alldeles underbar. Jag är väldigt, väldigt nöjd. Mycket smart. Ja, Cariato. Jag är så glad för den där stunden vi hade när du sökte. När jag så här, av kärlek skällde på dig. För jag är verkligen helt förälskad i dig. Och du är a magical gem. För att se din utveckling och där du är nu. My goodness gracious. Vilken gåva du är. Fantastiskt. Ja, så är Cariato. Du har visat proffsiga framträdanden tidigare. Men ikväll tar du det helt klart till nästa nivå. Jag älskar att du in i det sista fortsätter utmana dig själv. Tre stycken ord ska du få. Tre stycken bokstäver. Pro. That's it. Tre bokstäver. Hyllningar från juryn, nu kände du själv hur de här tog emot dig också. Ja. Hur känns det att stå här idag? Alltså det är en sån mäktig känsla. Alltså det är bara så här. Wow. När du stod där med Alex och han tvingade dig att säga så här, du måste du säga att du ska stå som en, alltså vinnaren sa ju han. Vågade du tro på det här själv då? Nej, det vågade jag inte göra. Varför inte det? Nej, men jag hade inget självförtroende då. Eller jag visste inte vad jag ville, även jag var till 100%. Så det var liksom, ja. Det känns som att du har tagit några kliv närmare svaret på de frågorna. Ja, verkligen. Och det känns som att de här tycker att du är ganska fantastisk ändå. Cariato, lycka till idag. Tack så mycket. Och gå och fiska lite röster.